Hej och välkomna till Hunger Games med mig, Asuki Wins och... Frusen, ja. Linus. Linus. Jag fick en båge! Nej! Ella! Fick du någonting? Ja, en båge. Okej, okay, shit, jag springer. Men vart är du någonstans? Han har svärd, han dödar mig. Ah! Spring någonstans, spring. Jag är rädd. Undrar vart alla folk är. Okej, det här var återvändsgränd här inne. Jag har makt. Okej, den där killen kanske är snäll. Okej, han var inte snäll. Ah, okej. Okay. Men, dör du? Nej, jag har inte dött än. Okej, okay, försök överleva bara nu i början. Och sen får vi hitta varandra när vi har kommit ut ifrån den här skiten. Vad är det här för någonting? Där är du. Ser du mig? Ja, om du... Jag kom precis ut gottan. Okej. Då vet jag ungefär vart det är. Där är du. Åh, nice! Du har till och med guldhjälm och chestplate och shit. Mm, jag har en båge men jag har inga pilar. Nej, den där killen verkar schysst. Ivar, jag... Nej, han ger mig appar och grejer. Han hade en pil. Han verkar schysst. Okej, okay, skitsamma. Vi måste hitta items. De borde finnas i husen då. Jo. Oh. Där är en stege. Vi går upp den. Jag vet inte om jag vågar. Jo. Den ser väldigt farlig ut. Nej, den är fin. Är snäll? Ja, den bits inte. Okej, jag tar den. Upp. Jag lovar, vi kommer äga alla på våga här nu alltså. Vi kommer ta alla. Jag går inte förstöra rutan här så kommer in. Så ja. Hej, hur kom du upp? Hej, hur kom du upp? Hopp och pilar. Jag har två guldbitar. Du har en guldhemmet. Ja, tack. Här, ta den och den. Okej, du hade boots också. Mm. Och jag har fem pilar. Kolla vad steak det är. Han har ett svärd. Nej, kan jag få det svärdet? Det här var nice. Nej, jag fick en cake av det också. Var det där jag fick caken av? Nej, det var inte. Nej, tack, då tackar jag honom för det. Tack, mannen. Du är snygg. nej, jag kastade enderpearlen. Oh, ja, skitsamma. Vi går ner här. Okej. Okay. Tack, vad mörkt. Jag hatar när det är mörkt. Det kan skita ner sig nu. Jag har brightness på fullt. Ja, jag med. Jag har bright så. Hallå, vågar man hoppa ner där, eller? Det kan vara vad som helst. En kista! Run to the chest. Okej, okay, nice. Det finns pilar där, Linus. Och ett par boots. Hade du boots, eller? Nej, jag har inte boots. Läderboots där. Okej. Okej, ja. Vi behöver ett svärd. Mm, jag har en pilbåge. Det är typ den där. Så har du vår kärkompis. Vår kärkompis. Vår lilla Slenderman. Jo. Hallå, Slenderman! Va? Hittar du en? Jo. Take it! Där är den. En pilbåge till. Och en gold helmet. Och lite gold helmet. Ah, okay. Shane helmet. Men ge en helmet till honom. Kasta den på bara. Take it! Ta den. Martin. Take it. Ah, jag vill ha pilbåge där! Okej. Okay. Ah. Du får fem pilbåge. Okej, jag har den. Okej, okay, fem pilar eller någonting. Okej, okay, där. Tack. Okej, okay, nice. Nu kan vi gå ut och döda folk. Okej, okay, only six. Okej, okay, det är bara sex stycken kvar. Så vi kommer att tvungna att äta upp varandra till slut. Okej, okay, nice. Ej, en chest. Jag hittar mat och flint. Men jag vill inte ha någonting av det där. Linus? Ah, så. Vad gjorde du? Bellman kom in på rummet. Bellman! Bellman doggy kom in på rummet. Kom in på rummet. Okej, okay, vi har lite shit. Jag har till och med en... Vad fick du i kistan? Det var en massa skit bara, jag fick lite mat. Nej. Okej, okay, nu ska vi försöka hitta folk. Jag ser där. Ja. Alltså världen är asstor, hur ska vi kunna hitta någon? Ja, vi har ju en. Vi kan ju döda han som sista utvägen. Nej, men det är ju lagt. Han är snygg. Du kan få en skål. Jo, jag kommer döda honom, det kommer jag göra. Där är en, jag ser en i marken, kom. Sköt en pil, vad slutom det. Ja, jag vet, jag råkar göra det. Men det är en här i marken. Försöker få bort tanken om att jag sköt en pil. Rätt. Oh, flygplanet, alltså. Va? Det är lite New Day of Tomorrow. I don't know anymore. Kom, vi dödar han, vi ska äta upp han som är här. Är det en kista? Där är en gång. Han har säkert tagit någonting där. Ja, det är han. Okej, okay. Han är på samma ställe som oss. Va? Han var på samma ställe som vi var innan. Han måste känna vittringen. Han är bara där.
Det är han på exakt samma gång. Den var du. Okej, men du chilla lite. Där är han. Ser han? Han har svärd också. Did you see him? Oh, han är. Jag sprang i räva på honom. Och så träffar pilen. Jag träffar pilen. Nej, jag missar den andra pilen. Sköt den andra pilen i dig. Skjut inte mig. Nej, jag gör inte det. Där. Awesome! Awesome! Jag behöver mat. GG! Ah, jag älskar den här killen. Han är bra. En Johan Järnhjälm. Är han bättre än guld? Det är han, va? Järnhjälm? Ah. Ja. Nja. Det var länge. Hade han ett svärd, eller? Ja, han hade ett svärd. Fick han, han fick ett till svärd, va? Ja, han har ett svärd. Ska vi svärd? Får kolla om han har ett. Han borde ha ett. Ja. Tar du det eller? Ja. Kan jag få alla pilar då? Jag har slut pilar. Jag fick en till här. Här. Jag slänger upp den i kanten här. Det är kortsblock. Jag tror att jag ska attack också. Så. Okej, nästa. Vi måste hitta en till. Vi dödar igen faktiskt. Jag äger på Hunger Games. Okej, nästa då. Så ja. Ska vi gå till flygplanet? Ja. Vart är det flygplan? Om vi hittar craft table, se till. Jag kan göra ett iron sword. Nej, var det någon där? Eller var det bara jag som såg i synor? Jag såg inte. Nej, inte jag heller. Låda. Va? Så missade vi den innan. Det var något igen. Nej, jag tänkte att det var rätt obvious att se. Vad är en låda? Aha, okej, okay, men det är en låda. Mitt i sådana skit i talen då. Okej. Okay. Nu ska vi bara se. Vi måste hoppa upp. Fint att man tar i. Fint att man tar i med hela. Jag tog i med hela kroppen för att komma upp där. Bara. Okej. Är det någon här eller? Jag vet inte. Jag ser inget namn. Hur många var det kvar när vi dödade den killen? 4. Så det är vi och en till. Det är nästan så vi... Flight deck. Det är nästan som vi måste döda han någon gång. Ja, alltså vi just... kan... Oh, shit, det var ett bugg. Oh, svärd överallt! Va? Jag har 2 träsvärd. Ta ett in träsvärdet. Där. Ta det. Upp. Jag har en yxa. An axe. You got an axe? Yeah. Axe-cure. Och så fick jag 2 läder. Nej, det slog min skärm. jag har typ gjort den instabil så här. Så fort jag rör skrivbordet lite. Jag skakar typ med foten nu så bara dör hela skärmen. Vadå joinen? Det måste vara att han typ späckar eller? Va? Det var inte joina gamet. Ja, det måste han väl späcka. Han kan ju inte bara hoppa in mitt hela tiden. Nej, precis. Nej, men du, allvarligt, vi måste hitta den andra. Kom ut. Oh, här en gång ner. Hoppar. Men du, vi måste hitta den andra snubben. Innan, jag fastnade med lite saker. Ofta det var ett hål här. Ofta inte jag gick här. Vad arg jag skulle vara då. Det var ingenting här nu. Kolla om vi hittar någon chest eller någonting. No. Där är en chest. Nej, det var en träbit. Men det är nära nog. Läfta någon. Vi får inte tappa bort den där killen. Nej, bra. Han är här. Han är våran guardian angel. Ska vi försöka gå upp i torn så vi kan kolla lite? Va? Ska vi försöka komma upp i torn så vi kan kolla? Ja, men det är bättre om vi, jag tror det är bättre om vi är på marken, för då kan han se oss. Eller så ser vi texten på honom han är under marken. Jo. För det är mindre odds att han är uppe, tror jag. Ja. Eller? Ja. Eller så är det bara en sån där idiot som står och väntar på deathmatch. Nej, den kista där. I run for it! Det är en kista här uppe också på nosen av. Ja, men den här måste någon ha tatt, eller? Nej, en melon. Och... på läderboots. Så ska jag komma upp där uppe. Vart var han, sa du? Ja, på nosen av planet. Ja. I can show you the way. Oho. Men vi måste hitta den andra killen. Vi måste bara få lite mer items så vi kan... vara säkra på att du dödar honom. Kött honom! Jag tror jag vet en väg. Nej, okej. Okay, inte alls. Oh, där kom jag upp. Kom du upp? Nej, jag kan inte helt upp, men... jag kom upp till rummet där vi var innan i alla fall. Jag står där. Apa. Jag kommer till kistan nu. Vad är deathmatch?
deathmatch är typ säkert någonting man slåss till döden. Ah, det är sådana som var där, de var rätt bra. Va? Det är en kistan. Vad fanns då? Gold chestplate. Hey, nice, nice, de har typ huvuden som sitter såhär och kör planet. Det ser snyggt ut. Jag hittar vägen upp. Gör du det? Jo. Det här var den kistan. Ah. Too late, bitch! Nej du, jag har ju byxor på mig som jag inte använder, så. Det finns här utgången. Ah, det är mörkt, jag vågar inte vara ute på kvällen! Byxor, vad var byxor sa du? Nej, jag hade byxor, jag har på mig dem nu. Nej, okej. Okay. Jag känner att jag har lite bra arm på mig. Jag känner att jag måste döda han. Den här lillkillen där nere. Alltså, det börjar ta lång tid. Det är få kvar. Okej, okay, jag tycker folket ska bestämma och jag tycker att alla som sitter och kollar på YouTube-kanalen tänker bara, de måste ju äta upp honom snart. Och det är precis det vi gör nu. Är du med att äta upp honom eller? Ja. Vänta, sorry skriver vi. Vänta, sorry. Någon måste dö. Och du var ju den i gruppen som blir uppäten, tyvärr. Och vad grejer han hade! Varför sa han ingenting? Det där kändes jätteelakt. Faktiskt, ja, men det kändes riktigt grovt. Förlåt mannen, när du ser videon så... Du ska få en kaka. Ja, någon var ju tvungen och... Ja, här, du kan ta kakorna. Här, ta dem. Kakor. Cookie Monster gillar kakor. Mam. Okej, okay, nu är det en kvar. Och vi... Vadå 30 sekunder till deathmatch? Upp på torn. Så här kan de inte göra! De kommer säkert trycka in oss i en ring. Jag har asbra armor, jag kommer spela skiten ur det, det vet du Linus. Vänta, då måste jag äta någonting. Jag är redo för deathmatch. Lika bara att jag dödar dig nu, så jag slipper dig då. Ja, kom hit då. Kom hit då, mannen. En sekund, kom hit. Skynda dig då, skynda dig då. Nej. Jag ser innan slått slag på dig. Två sekunder. Okej, nej, jag vill inte vara med mer. Mamma! Vad händer nu? Vad är det som kommer hända? Vad ska vi hända? En till deathmatch. Jo, alla dödar varandra. Döda honom. Ta han. Jag trodde han var typ AFK, han stod helt still. Jag ska ta honom. Min kill. Killing spree! Double kill. Nej Linus, snäll! Snäll Linus! Nej. Ah! Kom igen, mamma. Ja! Ja! Nej. Eller va? 20 extra points for your bounty. Eskowins won the survival game. Jag vann! Jag får få en kvar. Min första survival game vann jag. Jag vill inte påstå att jag är bäst. Eller att jag är grym. Men, tack Linus. Tack Linus som var med i videon. Det var rätt kul ändå, jag gillar det här. Jo, vi kör igen. Vi får spela igen. Sen. Ja. Men tack för att du kollade på videon. Skriv vad du tycker. Likea videon ifall du vill se mer. Kolla i min kanal. Kolla Linus, Fruit Ninja. Han kommer ligga i description. And vi ses i nästa video. Hej då!